Ci volevo parlare, ma come ti ne vedi per io, perché no, io ho passato il primo minuto da votare le mostre tecniche. Il dog sul video, la mia sister video, ho avviso di teoria che fiva chiarire, sesso. So, il dog sul video, c'è chi ha fatto su Instagram, c'è un Sam. Odessa här är sexpack och det ska vara någon, är typ som en sula typ. Man sätter, lägger på marken till de här fyra och sen ska den vara någon ställe typ så snurra bara. Typ som en vanlig sol helt enkelt. Spännande att se hur de ser ut och hur det kommer att bli helt enkelt. Faktiskt. Det är faktiskt första gången jag har testat dessa. Ja, vi ser dem stort helt enkelt. Så det blir. Jag hoppas att ni gillar min lilla video där jag visade fyrverkerier med solo. Så syns vi och hörs i nästa video. Ha det bäst. Hej då.